Toto samo. Nej, inte kicka mig. Att då droppa en out. Vi har en sista brand. Ja, sluta. Alltså, är ni helt fucking retarded i huvudet? Oh my god! Vänta! What the fuck? Jag bara ringa my brother. Nu ringer vi och testar. Tjena! Välkommen till Teleroret. Vad fan var det där? Ja, nu är det lite så spontan nu va. Jag glider in och kör. Ni får heja på mig. Va? Gå in nu. Nej, han dog. Han fick han. Din teammate dödade han. Okay. Hur visste du att han var där? Man såg ju på kartan att det var rätt där liksom. Det var... Ja, men nu är ju halvan slut, så nu är det bara... Ja, men du ska lira nästa runda. Han säger att jag ska gå till Fusa! Åh, vad fan! Gå till Fusa! Vänta! Hallå! Start! Du tickar det mycket? Ja, det gör det. Det piper det! Jättemycket! Det piper! Men ta till Fusa, skit i AVT! Hinner jag? Det piper! Åh, fy fan! Ja. Vad gjorde han? Johan var inne och spelade. Ja, vad hände, Joppe? Vad hände? Är det kaos? Hände... Aj! Aj! Nej, Joppe, vad gör du? Vad gjorde du? Fattat du? Gymtis för bröst och mage. Ja, hemma. Här, vi tränar inte hemma, alltså. Mage kan ju du ta igen. Käft! Här, min mage. Sluta! Där har vi magetipset. Och käka jävligt mycket. Oj, tja! Ja, hur många barn hade mannen? Ja, okej. En man hade 5 söner. Varje son hade en syster. Hur många? Samen. Vänta lite, men det är 10, eller vad? Det är 10, eller vad då? Det där är väl lika svårt. Kolla. En man hade 5 söner. 5. Mm. Varje son hade en syster. Hur många barn hade det? Mannen. Jag orkar inte tänka. Åh nej, Samuel. Åh nej. Samt och kolla. Det är 5 brorsor. Åh okay. Nej, Samuel. Nej, vänta. Syster. Alla har en syster. Va? Det är en syster. De är 6 stycken. Men nej, vänta. Har jag cringe shot? Oh my god. Vänta. Nej, den var ju till små. Oha. Oj. Tja. Åh nej. Åh nej, nu fattar jag. Alltså, jag är dum i huvudet. Nej. Ja, vad fan är han? Få slå. Kolla. Den är lös. Att jag har en hund som gräver i mina lår. Nej, den är connected. Nej! Vad fan? Han är vårdstark, baby. Snälla bak dig, ge mina bröder, kom igen! En ska 55. En short. Som en god plant. Sista bis. Planta, skrot. Jag tar den. Alltså, vilken jävla runda jag gjorde det alltså. Nej, vad gör jag? Vad gör jag med det? Nej, jag råkar joina. Men nej, jag råkar joina. Och jag förlorade $100. Men alltså, vad? Ja, allt är på skoj. Men ja, vi kör. Yes. Allt är på skoj. Jag började som liten och nu är jag här. 2 år på YouTube och det har gått snabbt, jag svär. Saja 9 år, Sampe 4 år, Falle 4 år, men jag bara... Ludde, du har haft kanske mest kanaler av oss alla här. Alla. Du har haft den där kanalen i 2 år kanske. Sen att du har haft 10 andra FIFA-kanaler. Det är en helt annan femma. Satt och skrek hela vägen hem. Jag kan visa i Snapchat. Jag fick panik när jag såg den här videon. Min broder, han nådde ganska högt, mannen. Han fick ganska dunder, mannen. Det var dunder så det var, mannen. Alltså, vem köpte det? Han kan komma och connecta här varför. Han pushar långa. Han är ju uppe. Åh!